Hallå alla glada och välkommen tillbaka, tillbaka med David! Wow! Och idag så har vi med oss Frida och Åke! Men Åke ska inte få vara med och baka. Han blir lite kamerasjuk nu. Han blir lite blyg. Åke, du kan ju få lämna bordet. Gunnar, tack för visat intresse. För Frida pratar ju skånska, va? Så att för er som inte förstår den här videon så... vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Det är synonym i så fall. Ja. Idag ska vi baka en saffranskladdkaka. Mm. Men vi ska även göra något annat. Vad är det? Vi ska göra en challenge där jag har valt 5 ord från Göteborg. Som du skissar vad det betyder. Och du har valt 5 ord från Skåne. Så ska jag gissa vad det betyder. Mm. Så får vi se hur det går. Men, ja. Ska vi börja med att dra varsitt ord? Det kan vi göra. Ja, kör du första. Jag kör först. Okej, då. Vad betyder fjone? Vad sa du? Fjone. Fjone? Ja. Jag vet inte, jag har ju varit alldeles för lätta ord. Ingen aning. Idiot. Fjone? Vilken jävla fjone. Okej, okay, ingen poäng för mig där. Vi vill ha någon sån här räkning här någonstans. Okej. Okay. Mitt första är exter. Extra. Mm. Växt. Det är såhär typ dumheter eller dåliga vana. Mm. Det var det extra dåliga vana. Det första vi ska göra med vår kladdkaka är att vi ska hälla över torra ingredienser i bunken. Så vi kör över lite socker. Mm. Och. Ska vi ta vaniljsocker? Mm. Lite mjöl. Och så kan vi ta det också. Mm, och här har vi lite saffran och socker. Men jag tycker jag kan börja vispa så kan du ta ett till ord kanske. Mm, okej. Okay. Vad är en glutt? En glutt? Glutt. Jag ser typ en glutt, att man typ har tjuvkikat lite. Så att nej men glutt, det har vi också. Ah, okej. Okay. Man har glutt. Ja. Men detta är en glutt. Åke kanske är lite en glutt. Nej, okej. Okay. Nej, det vet jag inte. Det är ett barn. Barn? Mm. Oj, det var en liten glitter på plats. Det går inte så jättebra för att det är dialektala. Ska du blanda sånt här, vet du? Mm. Okej, okay, då har jag valt säckla. Säckla? Mm. Det är något man gör. Inga. Dregla. nu så ska vi ha i lite ägg. Häller du i? Mm. Blanda lite. Snyggt. Ska vi köra ord igen? Mm. Ett ord att använda ibland. Okej. Okay. Rally. Åh, oh, det var rally. Alltså det var tråkigt typ. Det var såhär, åh. Oh. Rally. Nej, alltså det var någonting fult. Det var, åh, oh, den mattan. Nej, den gardinen var rally. Mm. Den var inte rolig typ. Det kan man säga. Men då är det att den är typ äcklig. Äcklig, okej. Okay. Fast jag hade nu också använt det som, ja, men att det är fult. Det var väl ändå poäng på den här. Ja. Ja. Det är så att jag säger inte David. Den här är bra. Att man är öppen. Öppen? Mm. Alltså snopen. Nej. Häpen. Det var det. Han var öppen. Han tog en kaka. Han tog en kaka till. Han var öppen. Jaha, men typ sniken. Fast det kanske också ett sånt. Nej, jag vet inte. Glupsk. Glupsk. Nu har vi lagat upp det. Nu ska vi tillsätta smör. Yes. Shoot. Oh, så ja, men då kör du. Kör ett ord till. Mm. Tunn. Tunn? Mm. Det är en mening. Ja, men han var tunn. Alltså tunn? Nej. Mm. Tunn. Han var glad. Säger jag då. Dum. Dum? Mm. Okej, då har jag valt skångra. Skångra? Ja. Det var hemskt att vara skångra. Skaka. Ja. Jaha. Oh, yes! Hon jämnar ut! Yes, då häller jag våran smet till våran form som är smörad och bröd. Mm. Nu är det klart, då ska jag hänga den så kommer vi tillbaka när den är färdig. Den är färdig! Lite stor form, kanske, ja. För den här smeten. Lite smet. Ja, när ni gör denna så kan vi ha mindre form. Är det vårat tips kanske?
Eller inte ha yngre än så länge. Och inte ha yngre än så länge i ugnen. Mm. Så att jag skriver kortare tid i receptet. Men det kanske smakar gott. Det är ju som en lussekatt fast i sådana. Smart. Mm. Smart att ha det. Jag tycker russin också. Ja, det är faktiskt jävligt gott med russin. Ska vi smaka, ska vi köra ett ord först? Och så vi kan köra ett ord först. Men vad betyder då flabb? Alltså skratt? Nej. Ja, man kan flabbar. Flabbar, ja, det kommer jag ihåg. Asflabbar, typ. Det säger ju vi också. Flabb. Mm. Ge dem det, tror jag. Är det något man har? Okej, flabb. Alla har en flabb. Ja, alla flabb. Mun? Mm. Var det? Wow! Så vi kan ju stoppa den här flabben. Svale. Svale, det låter som... Alltså är det typ ett utrymme? Ja. Ja, men är det att man sätter grejerna i svale? Istället för att ha det i kylen typ. Nja. Källa? Nej. Trappuppgång. Är det en svale? Kanske svale. Mm. Mm-hmm. Men man kan väl ha en sval hemma. Men är det inte typ som ett sånt... Men vi har sett alltså så att... Ja, faktiskt. Jag hade min farmor hade en och så här. Okej, du får ett halvt poäng. Yes, ja. Mm. Nej, det var ett poäng. Hon får ett poäng. Ja, det känns. Mm. Den smakar ju gott. Mm. Men hade man ätit in den kortare så hade det... Det är rätt fyra konsistens. Mm. Ska jag köra en, ska du? Nej, du kan ta. Mm. Bamba. Bamba? Mm. Hör du det? Det här är jättesatypiskt. Det är svårt. Bamba? Mm. Nu ska vi gå till bamba. En bar? Jobb? Nej. Bamba. Alltså man går till bamba? Mm. Affär? Skolmatsal. Va? Mm. Och så är det de som jobbar heter bambatanter. Nej! Jo, riktigt. Skjutta. Skjutta? Nej, skjutta. Skjutta, alltså H. Mm, skjutta. Du vill säga aggressivt hota någon. Skjutta! Ja. Kasta, slänga. Ja! Yeah, det använder vi nog också. Mm. Jag vet inte vem som vann. Jag vet inte vad det blev. Jag tror att du vann. Så grattis. Alltså man har inte alls fick det. Tack för att ni har tittat idag. Hoppas det var jättekul att spela in med dig. Yeah. Ja. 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 Jag kanske inte prata skånska hur vi har kunnat. Det går så bra. Mm. Eller inte. Skapa nu lite kaviar till läven. Läven. Nu kör vi. Kör vi. Tack för att ni har kollat idag. Hoppas att vi ses snart igen. Puss, hej! Hej då! David. Jag kommer tillbaka med David och hans dubbelhaka. Vilken av dem? Men tillbaka, tillbaka med David! Wow! Jag tror du skulle slänga på. Och idag har jag med mig... Du bara... Gudrun! Jag kan inte säga vad på något som helst. Fem dialektala ord från Skåne och Göteborg typ. Mm. Eller något sånt. Fem dialektala år. Men. Mm. Men jag ska bara säga. Ja, okej. Jag bara, okej. Okay, du bitch. Vad bitch. Ja. Vad är det challenge? Satt hon. Sen var paniken i ögonen. Bara. Det var något mer. Det var någonting med fem dialektala år. Jag har valt fem skånska år och du har valt fem typiska. Men, alltså jag tänkte säga göteborgska ord. Det låter konstigt. Skånska kan vi säga. Ja. Vi ska göra en... Oj, den tuppen. Vi ska göra... Oj, vilken liten glitt. Alltså typ en liten skit typ. Alltså inte att det är skitbokstavligt alla. Men att det är lite... Det var en kladdig liten glitt. Vad det var ju glad. Förberett som vanligt. Ah, snäll svar. Ja, så var det misspänd av er. Du vi gjorde en halvmåne. Det blev en saffranspannkaka istället. Det blev kaffekäll med. Det flät ju jättemycket på sidorna. Jag tänkte förhålla ett skånska då. Skånska. Skånska. Kex. Jag bara... Ursäkta mig. Spelar in här, okej?